Hej på er! Jag tänkte att vi ska prata lite avtalsrätt och introducera ett arbetsområde egentligen som är gigantiskt inom juridiken. Man kan säga att huvudprincipen egentligen i affärsrelationer och i stort i förhållandet mellan olika parter i samhället i Sverige och i många andra länder bygger på så kallad avtalsfrihet, alltså att vi har möjlighet att ingå avtal med varandra, mer eller mindre formlöst och mer eller mindre styrt utav lagstiftning. Vissa områden är inte så väl lagreglerade och på de områdena så har då parterna större möjlighet att själva träffa villkor i avtalsform utan att vara så begränsad utav lagtexten. Medan inom andra områden så är det oerhört starkt reglerat i form av lagstiftning, vilket gör att möjligheterna för parterna att själva träffa avvikande avtalsvillkor än de som finns i lagen är mindre. Men som sagt var, det är ett gigantiskt område och vi ska börja här med att titta lite på det, på själva arbetsområdet som sådant. Och vi ska titta på tillämplig lagstiftning allra först, exemplifiera lite. Vi ska titta på avtals ingående. Hur går det till när man ingår avtal egentligen? Vilka är avtalsparterna? En mycket central fråga. Avtal genom fullmakt och ogiltiga avtal. Det är lite det vi ska titta på här. Vi börjar med lagstiftning på avtalsrättens område, heter den här sliden. Och här blir det exempel vi tittar på. Vi börjar med en allmän avtalslag. Och den heter då lag om avtal och andra rättshandlingar på förmögenhetsrättens område. Avtalslagen kallar vi den, kort och gott. Och det är en väldigt generell avtalslag. Den ger bra grund att stå på, men den ger inga detaljer om de enskilda avtalen eller de enskilda rättsområdenas särskilda avtalstyper. Utan vill man ha då mer ingående information om vad gäller för avtalsförhållandet just i den här specifika relationen mellan parterna och sådär, då får man titta på speciallagar istället. Och där kan vi då titta på, vi ska titta på köprättsområdet, immaterialrätt, skadestånd och hyresrätt. Och alla det här, det är ju de här områdena är delar som ingår här i den här kursen mer eller mindre. Och vi gör så här. Vi börjar med köprätt. Kan vi dela in den i lös egendom, fast egendom och tjänster? Tittar man på köprätten inom lös egendom så heter den konsumentköplag eller köplag kan vi säga. Konsumentköplagen är en ytterligare specialisering kan man säga av köplagen. Så köplagen är speciallagen på köprättens område av lös egendom och den gäller då för avtalsparter på samma styrkeförhållande kan vi säga. Om vi förenklar det lite, vi säger att två näringsidkare som handlar med varandra eller två privatpersoner som handlar med varandra, då gäller den här lagen. Ytterligare specialisering får vi om vi tittar på konsumentköplagen som då bara reglerar avtalsvillkor gällande relationer mellan parter som befinner sig på olika nivåer kan man säga, där den ena är att anse som starkare part än den andra. Och det är då framförallt näringsidkaren i relation till konsumenten. Där näringsidkaren är den som anses ha största ekonomiska muskler, bäst kunskap kring juridik etc. Vilket gör att man behöver skyddslagstiftning då i form av en konsumentköplag. Båda det här, alltså typer av speciallagar på avtalsrättens område. Fast egendom regleras i jordabalk och om man ska titta på avtalsvillkor och så. Så det är framförallt fjärde kapitlet man tittar på. Jordabalken i sin helhet innehåller ju väldigt mycket reglering som är avgörande också för själva avtalet och vad som gäller i olika situationer och så. Men vill man titta på vad som ska ingå i själva det formaliserade avtalet så är det fjärde kapitlet vi tittar på.
Tjänster, där har vi konsumenttjänstlag. Det finns ingen tjänstlag som vi har en köplag och en konsumentköplag. Här ser ni att det är en konsumenttjänstlag och det finns alltså ingen som heter bara tjänstlag. Utan när man tittar på tjänster mellan näringsidkare så får man titta på vägledningen från andra lagar. Man kan titta på köplagen. Man kan använda till viss del faktiskt konsumenttjänstlagen analogt, säger man. Det vill säga att man kan till viss del använda den även på förhållandet mellan näringsidkare. Men här finns också andra speciallagar som går in och reglerar tjänsteförhållandet mellan olika näringsidkare. Och man kan också säga att här är avtalet väldigt centralt i mångt och mycket, och avtalsfriheten är ganska stor när det kommer till förhållandet mellan näringsidkare. Ni behöver ju inte lära er alla de här lagarna nu och exakt vad de innebär och sådär, utan mycket av det här återkommer ju i kursen. Utan jag ger bara en försmak på att ja, jag vill exemplifiera att det finns mycket speciallagstiftning på avtalsrättens område som då kompletterar den här allmänna avtalslagen. På immaterialrättens område, alltså en immaterialrätt, det är en rättighet som inte är förkroppsligad i något materiellt ting kan man säga. Det är ju det som kännetecknar det immateriella, att det inte är materiellt. Och där har vi lag om upphovsrätt till litterära och konstnärliga verk som vi kallar för upphovsrättslagen. Vi har varumärkeslag, patentlag och mönsterskyddslag framförallt på immaterialrättens område. Och det här är då olika former av speciallagar när det kommer till avtal. Alltså om man vill titta på generellt vad gäller kring avtalsvillkor på immaterialrättens område så tittar man på den allmänna avtalslagen lagen, som har viss reglering då kring det generella avtalet. Medan om man då vill ha mer specifikt ingående vad gäller för avtalsvillkoret när det kommer just till upphovsrätt exempelvis. Hur överlåter man en upphovsrätt exempelvis? Sådana svar får vi då i de här speciallagarna. Och så skadeståndsrättens område, där har vi en skadeståndslag och även andra speciallagar som reglerar skadeståndsförhållandet inom avtalsrelationen kan man säga. Och det är därför jag har med den här då som en speciallag på avtalsrättens område. Ja, som sagt var, återigen, den generella avtalslagen har vi som någon slags paraply och sen har vi våra speciallagar här under. Och hyresrätt, det rättsområdet regleras framförallt utav jordabalkens 12:e kapitel och vi kallar det kapitlet av jordabalken för hyreslagen. Och där får vi då ingående och specialiserad information om just avtalsförhållandet när det kommer till hyresförhållande, alltså förhållandet mellan hyresvärd och hyresgäst. Det viktigaste, och det här begreppet, det är ett latinskt begrepp, pacta sunt servanda, ja, uttalas förmodligen absolut inte så som jag sa. Men jag är inte så duktig på latin. Avtal ska hållas innebär det i alla fall. Och det betyder ju helt enkelt att det är en generell bestämmelse, eller det är liksom en allmän rättsgrundsats på något sätt som ligger som ett paraply över hela avtalsrättens område. Att har man ingått avtalsvillkor så är huvudregeln att de avtalsvillkoren ska fullföljas. Annars vore det ju onödigt att ingå avtal kan man tycka. Sen kommer vi titta på ogiltiga avtal och så här längre fram i den här lektionen där då det här inte gäller. Om man har träffat ett avtalsvillkor som är ogiltigförklarat, ja då gäller ju givetvis inte den här avtal ska hållas-principen heller. Men vi tittar vidare på det alldeles strax.